Alexander Sjögren, du vill börja med och grattis. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Det var, har varit en pers i dag, men det är en otrolig lättnad och en otrolig glädje. Vad var vinnarrätten då? Hela rätten, det är för långt att dra, men jag tror att mitt knep var att jag serverade nylagad mat. Att jag tog ut mig fullständigt i köket idag. Liksom. Vad tror du är anledningen varför du vann? Ja, men det är väl just det att jag serverade nylagad mat och inte... Och höga smaker, goda smaker, bra. Ja, tror jag en rätt jag är nöjd med tanken och helheten. Sveriges akademi hade då bestämt att ni var tvungna att ha fänkål i rätten. Var det en fördel eller en nackdel för dig? Ja, det var ett huvudbry helt klart. Det var tufft. Det var den tuffaste nöten i hela rätten att knäcka. Alltså, det är ju smaken av fänkål gillar man, men jobba med hela grönsaken har man sällan gjort. Liksom. Hur löste du då den svåra nöten? Jag gjorde det genom att göra en massa olika varianter på fänkål hela tiden. Eller helt enkelt. Det var lite så jag gillar att laga mat, att man använder en råvara. Och... Vad använder du för andra smaker i rätten? Sen använder jag mycket fårost, som har då självklart en stark koppling till lamm. Och sen en jordaskocks svampbuljong rätt som jag fick till en bra blandning mellan rustikt och finess och lekfullhet i rätten, tycker jag. Och vad betyder det för dig, det här för dig i karriären? Ja, det är helt otroligt stort. Så det är svårt, jag har inte smält det än, men det kommer nog ta ett par dagar. Men det kommer nog betyda otroligt mycket för min framtida karriär, helt klart. Och vad betyder det för dig privat? Ja, det är enormt. Det känns att man har... Man är inte riktigt där än, men med en väldigt, väldigt god väg, en bit på vägen till det stora målet med kocktävlande. Och hur ska du då förbereda dig inför EM nu då? Ja, det blir väl dygnet runt. Det är mycket, mycket mental träning tror jag måste lägga ner för att hitta lugnet i mig själv och våga ta ut svängarna, men under kontrollerade former. Och hur tror du dina chanser är i tävlingen? Ja, det är svårt att säga än så länge när man inte vet så mycket om det än med vad det blir för råvaror och så, men det är väl klart att jag tror väl ändå att och målet är väl att vi ska ta hem det liksom, att guldet ska till Sverige någon gång liksom, eller återigen. Och vad vet du om dina motståndare? Än så länge är jag absolut ingenting, jag har inte någon koll alls vilka de andra är faktiskt, eller från de andra länderna. Och som du sa, men Sverige ändå haft det, som Tommy Mikkonen förra gången då. Det är ändå Sverige har haft framgång. Hur känner du någon press för det? Absolut, ja, det är en framgångsrik tradition i Sverige i bokhussammanhang, så att det är absolut en press för det, men det är väl nog bara en nyttig press också. Det innebär väl också att det finns väldigt bra backup att få med coaching och smakråd och testpanel. Och slutligen då, hur ska du fira den här vinsten? Jag har inte bokat någonting än. Jag sa att jag fick bli operakällan om jag vann och Jensens buffer som jag förlorade. Så att det får väl bli att hitta ett bra bord på en bättre restaurang. Och får vi se ett sånt där glädjevrål igen där vi fick se tidigare? Ja! Tack så jättemycket och grattis igen.